Stefan, Sölvesborg, Mjällby, Sparbank går in som huvudsponsorer till utanför Ektangen. Kan inte du förklara lite varför gör ni det här? Det gör jag jättegärna. Vi har ju varit med och följt utanför Ektangen under hela perioden som ni har kört det. Och vi har faktiskt varit en del i det också i vissa sidoprojekt. Men nu fick vi möjligheten att kliva in som huvudpart i detta. Och då kan man ju undra varför gör vi detta. För oss är det ju jätteviktigt att hela Sölvesborg funkar och mår väl, och det som ni gör utanför rektangeln är ju precis våra hjärtefrågor fullt ut. Att få jobba med de som är seniora, de som är unga och framförallt allas lika värde. Det är hjärtefrågor för oss i banken, så att det var ganska enkelt beslut att kliva in och stötta er som huvudpart. Och hur viktigt skulle du säga att vi som förening Mjällby och ni som bank, att vi engagerar oss i samhället? Hur viktigt är det att vi hjälper till de som har det lite svårare? Ja, men jag tror det är jätteviktigt. Om vi tappar det engagemanget som vi gör utanför planen med de 11 och alla som spelar och går ett steg utanför, så blir det inte bra. Vi måste ha med alla på hela vagnen. Det är jätteviktigt. Du pratade lite innan om att ni har varit med på ett sidoprojekt. Är det något av projekten här nu som ni brinner lite extra för? Som ni vill lyfta ännu mer? Eller hur kommer det se ut, tror du? Ja, men vi har ju varit med tidigare och vi är väldigt stolta för det projektet vi gjorde tillsammans kring seniorerna. Där vi köpte in duocyklar till äldreboenden. Där ni med era A-lagsspelare har varit med och cyklat runt med de äldre. Jag vet hur mycket de har uppskattat detta. Så det är ju ett projekt som vi är jättestolta för. Men om vi tittar framåt här så... Ja, men projektet med allas lika värde och det som ni gör kring dem med funktionsnedsättning är ju fantastiskt. Och det brinner jag lite extra för och hoppas att vi kan sätta lite extra ljus på det. Stort tack, Stefan. Vi ser fram emot ett trevligt och fint samarbete här de kommande 3 åren. Absolut, och vi stöttar er med stolthet och kommer att vara med och bidra under de här åren tillsammans på ett bra och engagerat sätt. Jättekul!